Gustav här och vi spelar igen lite Super Pirate Royal Battle eller vad fan det är. Okej, men så har vi Jesper och Edwin. Ja. Du glömt. Du sa inte hela mitt namn. Jesper the King of Pizza. Va? Jesper the King of Pizza. Och Edwin. Du bara försvann. Men ja, de två, ni två är lite nybörjare så ni får köra mot mig. Lite nybörjare? Första gången vi är inne på mappen kanske? Ja. Hej bläckfiskar. Vad är en sån självmord där? Ni är så coola bläckfiskar. Edwin. Jag råkade ta sönder Buddha Planks och så skulle jag ta tillbaka. Okay. Jag ville kolla hur det här textpacket slår grej. Ja, just det. Oj. Jag har inte textpacket. Släcksmaka. Och vi är tillbaka! Med det här textpacket som vi ska använda. Textpacket kommer vara i description om ni vill ha det. Och ja, så vi tar reglerna. Så att ni inte börjar fuska. Och så. Man får inte springa över. Fuska. Okej, vänta. Man får inte liksom simma över till någon båt och göra så här suicide bomb med TNT. Som jag gjorde förut. Det får man inte göra. Okay. Man får bara göra det i slutet när alla fyra kanoner är förstörda på ett av skeppen. Okay. Och där tog jag upp en annan regel. Att man vinner om fiendens fyra kanoner är borta. Och ja. Och man får bara ha en stack TNT på Va? Sig. Jag har typ miljontals. Har du redan tagit? Herregud. Och jag har bara hand. Vänta. Okej, men och om en TNT-kista sprängs upp av en TNT, Jesper står still, så får man inte plocka upp de TNT. Hur fan såg du mig? Ah, nej! Nej! Nu måste jag klättra upp igen och ge mörd. Edwin, det är fel segel. Ah! Okej. Okej. Är alla i survival? Ja. Och på tre så springer vi och tar en TNT och börjar skjuta. Ja, det är lite svårt för mig, men okej. Okay. Ja, men du måste klättra ner. Okej, 1, 2, 3. Nu kör vi. You're fiddly. Oj, vad inget sjungande i det här. Jag är kung, för alltså, jag är pirat. Right. Ja, jag klättrar i seglen. Ja, Edwin. Okay. Piraten. Oh, just det, en stack bara. Så. Jag laddar de här kanonerna. Nob, du missade så jävla grovt. Ni har det mycket lättare för mig. Ni har det lättare än mig. Träffade jag? Oh! Ouch! Han är väldigt bra på att sitta den här killen. Men hallå, ett tips. Ta 4 i varje. Ja, det ska man inte göra. För då blir den rak och fin och regnbåge. Okej, förlåt. Tätt på det här! Oh! Aj! Woho! Vad gör jag här uppe? Lag. Okej, vi kör. Kan vi sluta lagga, tack. Jag kör mot Jesper. Oh shit, det var långt ner. Oh helvete. Oh herregud, vad håller du på med? Springer på dig! Oh herregud, vilken bra träff. Rakt i huvudet på dig.
Jesper. Oh shit. Åh, helvete. Åh, helvete. Haha, jag fyller ett halvt liv nog. Ja, men ändå. Jag skulle se dött om det var en helt vanlig kanonkula. Jag är ju väldigt... Åh, du vet med Assassin's Creed 4. Okej. Nej, vad ska jag? Jag tvingar alla subscribers att köpa det. Men du kan inte tvinga dem. Jag kan fan tvinga vem fan är det? Men vad fan, mina skott kommer fan inte iväg. Helvete. Hur mycket tog jag den sidan? Gör det inte till dag. Då tappar vi stämningen. Jag tappar min pirate stämning då. Kål på en kanon, tror jag. Open fire! Helvete. Oh shit! Oh, den... Men va? Haha, världens sämsta skott! Jag behöver mat, jag är hungrig. Ja, men fuska framåt. Okej, bra. Jag tar lite bakad potatis. Jag är jävla här, lite andra här. Bakad potatis. Loada, och sen kör vi. Like flappa! Om jag inte kommer innan. Åh! Fan, hur många gånger har vi missat, eller? Ni måste kolla på... Det är fel med den här kanonen, så den åker rakt... Kanske för att det är sönder där nere. Ja, ah, såklart. Alltså, den åker rakt ner. Fan, hur många gånger har vi missat, eller? Ni måste kolla... Det är fel med den här kanonen, så den åker rakt... Kanske för att det är sönder där nere. Ja, ah, såklart. Alltså, den åker rakt ner. Det funkar inte, den kanonen. Jävlar, du måste kolla på min del av videon. Det såg jätteroligt ut. Hallå, vad hände? Hallå, vad hände med min... Det funkar inte, den kanonen. Jävlar, du måste kolla på min del av videon. Det såg jätteroligt ut. Hallå, vad hände? Hallå, vad hände med min kanon? Okej. Okay, det där var nog lite för tydligt då. Fuck! Wow! Det är lite för tidigt, ja. Ta inte så tidigt, okej? Okay. Don't take so tired. Men hallå, varför fly... Nu typ. Så. Alltså, vi kan... Alltså, vi... Ja... Jo, vi får fortsätta försöka på annars, ja. Ah, ingen. Kom igen. Vad i du sprängde sönder vår hylla? Ja. Nej, nu får vi köra här borta. Okej. Yeah. Åh, nej. Ja. Och varför gjorde jag så? Åh! Oh! Yes! Oh! Hejdå. Oh! Full träff. Vad hände? Vi träffade dig. Du, alltså, åkte den rakt igenom. Japp. Åh, det är skönt. Okej, hur många kanoner har du kvar där borta? Tre. Och vi har... Jag bara slår inte ut en. Nej, ni har typ två. Eller tre. Okay. Men alltså, en funkar att du skjuter i världskott. Helvete. Shit, tanken. Du skämtar med mig. Åh, nej. Nej. Jag tror det är min sant jo. Nej. Nej, hur... Åh, oh, så nära. Aj! Okej. Okay. Jag ska börja svara lite mer. Jag kommer inte upp härifrån, vänta, jag måste bara förskriva. Fan, ingen TNT. Helvete. Jag har det perfekt, Jesper. Vänta lite, jag vet hur jag ska göra här. Ja, skjut då! Din lilla jävla kikpå, ni ser. Varför du svära?
Så. Och sen... Bam. Så, exakt så där. Bra. Fuck off. Ja! Fuck yeah! Hallå, vad hände? Har du skö... Vi tar testa tre den här gången. Hur gick det här till? Vad är det? Men det är vi som är pros, du vet. Eller hur? Vi är real pirates. Vad fan tog det skott i början? Det låter rakt i. Vilket bra skratt. What have you done? Jag vet inte! Men vi fick nästan fart på stegen. Okej, jag tror vi flyger. Nej, fast nu är du inte alls. Det finns ett här inne också. Ja, där. Jag här har vi. Så kör vi en där, då. Ja, ni. Så där. Vad skjuter ni mot? Ingenting. En pizza. Åh, nej. Alltså, hur många kanoner har ni? En halv. En och en halv? jag tror, den här funkar nog. Eller det var den som åkte... Nej, den funkar ju inte. Det var den som åkte rakt ner. Här är det helt jävla. Alltså, jag ser den. Den kommer inte funka. Åh, jävla! ni har... En kvar. Du kan inte träffa den för vi har tagit ut kanoner som gör så att du kan träffa den. Alltså jag bara den här. Man kan bara göra sig lite snett, förstår du. Vilken kanon är kvar? Den här. Den här. Den här. Den är sprängd. Okej. Okay. Du har vunnit tror jag. Ja. Det vann. Okej, bra, då kör vi rom 2. Japp. Och vi är tillbaka till en ny rond och ja, det är samma läge och allting är nytt och tre igen och så springer vi och bara way. Är alla beredda den här gången? Ja, nu är jag beredd. Mm. 1, 2, 3. Åh nej. Jag fastnar. Så, tack. Mohaha, han fastnar. Mohaha. Den här gången ska bara bomba er på direkten. Det gick dåligt förra ronden. Det ska inte gå dåligt den här ronden. Det ska det ju. Du vann ju. Nej, det blev lika förra gången. Mm. Oh, ho, ho. Full träff! Min blev lite sned av något slag. Så jag bara, nja, vi åker ingenstans. Som vi åker ingenstans. Nej. Gör fel och vid dig. Jag tror inte det går fram med mig. You are bad. Au! Du sprängde sönder den här! Men vad sjutton? Jag hinner inte göra någonting. Alltså det är inte meningen att jag ska gå ut efter er hela men tiden. Men nu funkar inte den här igen. Vad är det för fint? Det här är en jobbig grej. Så. Vad är Jesper? Vet inte. Oh, eller? Var är han? Han är bredvid dig. Oh! Booyah! Det är tufft bara. Jävlar, motherfucker. Vad sa du? Varför svenskar? Ah, men vad sjutton! Why did you do that? Jag har inte gjort någonting. Take your ass! Why did you do that?
var min kanon. Alltså jag bara gick upp och sen från ingenstans bara sprängs golvet. Alltså ni måste se. Du blir kona. Nej, den är inte erkänna. Det är kanon kvar så du vet, det är den jag håller på med nu. Ja, jag håller också på med en kanon som fungerar. Ja, det var min sista TNT. Hej, sista. Kan jag få något att äta? Jag sitter inte på min sista. Det verkar som vi leder. Jag lägger ett staket här. Några. Ja, vi kanske har spänt upp det. Nej, det skadar inte så mycket tror jag. Nej, jag får köra lite mer snett. Fan, jag gjorde fel. Okej, okay, lite till. Ja, jag sprängde min egna kanon. Fan. Oh, nej. Smart Jesper. Nu har ni typ bara två. Blaffa! Du måste rädda kanonen. Vad hände med din kanonen? Det var nog lite för lak. Jag tror inte att du kan pona mig med lite noob-taktik. Vad hände? Au! Vad sjutton det som hände? Den här kanonen är ju förstörd. Sprängt den här. Ja, du vann igen. Nej, alltså den här kanonen ska fungera. Det är bara att en knapp har försvunnit. Ja. Ja, det är bara en knapp som har försvunnit här. Det är det, jag ser inte dig. Bra, nu kan jag springa upp den kanonen helt då. Nej! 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 Du kommer att förlora, det är bara att erkänna. Ta det som det är. Fire! Nej, flytta på dig! Jesper, flytta på dig! Sämsta skottet ever! Han träffade oss faktiskt. Men hallå, du skulle flytta på dig. Varför då? För... Kolla här. Så, vänta! Du lagar kanonen! Så där ja. Nu kör vi. Vänta. Oh nej. Nej. Den funkar. Asch, det är inte en ång. Ja, den här funkar tack och lov. Det där är bra. Skynda, ladda. Skynda. Kör. Och sen. Bangla. Okej, vänta lite. Vi tar fyra här och så tre här. Så. Jag vill då. Ja, men jag kör. Nice. Åh, herregud. Okej, det är verkligen ett hål där. That's a problem. Okej, okay. Jag tror vi får satsa lite mer så här. Att det är två där istället. Vad skjuter den där? Okej. Yes! Den fastnade! Ja, den fastnade! Den kom inte ner! Ja, vi har en knapp kvar i alla fall. Då kan vi hallå, ha... den kanonen där! Va? Åh, har vi en till? Har vi? Jag tror det. Vilken? Var? Den här sprängde nere. Nej, denna går inte. Vänta, det är bara två block som är sönder där nere. Är det? Ja. Lager är min kvar. Men alltså den! Den jag står och kollar på. Vad menar du? Men alltså den! Det är så, nu är lagret här nere. Nej, den där Edwin står. Ja, den här. Den. Funkar det? Vad har du med den här? Ja, men det är ju bara knapparna som saknas. Ah. Den här är paj. Den här är också paj. Jag har trä knappar då. Det ligger ju trä 24-7 här. Säger vi. Jag kan inte klättra upp i mitt seger. Ni har förstört en stege. Nej, faktiskt två steg. Okej, men jag tror du vann. Igen. Ah. Nej, denna funkar. Ja, du säger det. Den ser inte ut som att göra det. Nu gör! Oj! Nej. Oj, vad bra!
Vänta, vi kan ladda det så här. Det funkar inte ens, spränger vi upp allting. Mig med. Kolla, jag lagar mitt skepp. Ja, du har vunnit sen. Nu spränger vi upp. Yay! Hej, välkomna till den avgörande ronden och ja, som jag sa. Nej, vänta, jag vet vad vi kallar den. Pizzaronden. Okej, pizzaronden. Den som vinner får en pizza. Nej, och att den som vinner det här vinner allting för. Ja, och en pizza. Snälla människor och gör så. Och en pizza, och en pizza. Och en pizza, ja. Ja. Okej, Okej, förlåt. På tre. Ett, två, tre. Okej, vi kör. Okej, vi gör nu. Nej, jag fastnar. Nej! Så gjorde jag också förra gången. Jäkla dörr. Jag går ner i den seger. Lalalala. Okej, Vad synd det är för den som inte går ner för ett jävla seger. Boja! Åh, fuck yeah! Åh! Oh! Nej! Jo! Varför träffar jag inte? För att du suger. Det här. Alltså jag tar det helt exakt och gör något. Jag har ingen... Wow! Åh! Åh! Ja! Reber. Vad är hela filen? Åh nej. Vänta, jag kan laga den här. Det är bara att jag kan inte laga den. Du spränger en av dina kanoner ännu mer. Detta är inte fuska. Jag fuskar inte. Jo. Jag... Jag fuskar inte, jag bara... Så, inget har hänt, lalala. Jag har bara stått lite av på, du vet. Jag tror vi leder. Inget speciellt med det. Jag med. Nej, vi kommer ändå förlora. Åh nej, jag lagar den inte alls. Fire! Jag känner mig inte säker. Måste hinna. Vad fan hände? Det är typ en kanon kvar, det är när Jesper sitter. Nej, nu dör den. Oh shit. Den klarar sig tror jag. Bullshit. Okej, blappa. Och sen kör, och vänta. Nu! Okej, den är för lång, du behöver ta okay. Den. Okej, yes! Den springer. Vänta. Nej, jag kommer. Oops. Åh oh, nej! Vänta lite, det var perfekt där. Åh oh, nej! Vänta, kör! Och sen nu! Han sprängde sin egna! Han sprängde sin egna! Han har sprängt sin egna! Vänta, sprängd? Definitivt sprängd? Definitivt! Nej! Den blev för liten! Du visste hans sista kanon sönder där borta? I don't know, jag bara manglar på här. Ja, ni vann. Vänta.
Gustav. Men jag är nivan. Vänta lite. Ta inte av mappen här. Jag vet. Kom och ta mig då. Du vet. Du har en kanon kvar, vet du vad? Frisk på honom. Nej, det har jag inte. Men du, Gustav, skriv slash kill en gång. Och se vad som händer. Nej. Jag vet inte att du kommer dö, men ändå. Nu ska du nog ta någon kanon kvar. Nu har jag definitivt inte någon kvar. Vi vann! Yeah, vart är min pizza? Men du, tänk inte av mappen. Vänta, jag måste bara göra en grej först. Gustav. Kan liksom bara se still, nej. Kan liksom bara liksom såhär, kan du liksom jag dör för mitt land! Ofta du klarar det också! Okej, vänta lite. Vänta. Han måste dö. Okej? Okay? Så, jag är ledsen. Vatten är på din sida, vad tycker du? Låt mig dränka mig själv. Ett slag. Det där var inte ett slag. Det var ett slag. Nej. Nu vet jag vad. Du är ganska kört, tror jag. Hej. Vart är du spanad egentligen? Nu bränner vi den engelska flaggan. Nej. Jo, för den är ful. Bästa avslutet av en video ever. Då har du stängt av? Nej. Okej, alla säger hejdå. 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 Ja, tack för att ni har kollat och jag har kollat in kampen och allt om ni vill köra. Och tack så mycket, finns också där. Och så... Ja. Läs i description. Ha skoj och ja. Hejdå. Läs i description. Okej. Men då, det står ju så på checkplan, tycker jag.